Hej vloggen, det här är Dennis vlogg 57 och nu kommer vi gå till Roblox. Men vad är Roblox? Och här är Roblox, det här är Saras uppfärda, det är Saras gamla uppfärda. Nu går vi till The Hunt. First edition. Harden. Va? Vad är det? Minus 70 minus av vad minus? Det var en syn. Vad, vilken event? Vad är det? Men nej, varför är det borta? Nej, vad händer med mig? The classic. What is the classic? What?